Välkomna igen, trogna skara. Det är så roligt att så många kunde komma idag. Det här är alltså ett filosofievenemang. Jag heter Miriam och det är jag som representerar filosofin då. Jag heter Kajsa, psykologstudent på sista terminen som representerar psykologisidan. Precis. Så vi kallar detta samtal i gränslandet mellan filosofi och psykologi. Så det är lite de här sokratiska frågeställningarna. Vad kan vi ta oss an? Vi får säga så här. Och sen så vad säger liksom den akademiska biten om det. Precis, nu har vi ingen lärd. Vi ska prata om reinkarnation, så nu har vi ingen lärd att dra fram på scen och liksom grilla om detta. Men det är lite poängen, för såna här samtal kan man hålla när som helst med vem som helst. Och det är ganska roligt att göra det också. Så man kan liksom undersöka koncept som identitet eller lycka eller frihet och så här tillsammans. Så det är det vi ska testa nu med reinkarnation. Man reflekterar över livet i allmänhet och sen så sig själv i synnerhet. Så det är liksom det vi ska göra nu här idag. Vi pratar om reinkarnation och sen kan man tänka vad betyder detta för mig idag. För poängen är om något. Det är ju det som är lite grejen då. Det är ett tankeexperiment. Eller ett trosexperiment. Nu tänker vi oss, okej, det finns ju miljarder människor som tror på reinkarnation. Miljarder. Ja. Det är snarare nästan norm än undantag. Precis. Alltså varenda buddhist, i princip varje hindu tror på reinkarnation. Ja, det är fler än så. Det är liksom, det är en central del av buddhism, hinduism, jainism, sikhism, judendom. Visst är det? Central del av judendom, reinkarnationsbegreppet. I alla fall den lite den ortodoxa eller mer kabbalistisk inspirerade judendomen, men den är ju den som växer snabbast och är störst. Och jag har liksom mina själva livserfarenheter av kristen tro på reinkarnation. Ja, precis. Det finns också. Och reinkarnation var en del av kristna kyrkan fram till 324, eller när det här, de hade ett möte i Nicea eller någonting. Då tog man bort det helt enkelt. Nu sa vi, nu tror inte vi kristna på reinkarnation längre. Men det var en del av det, och det är fortfarande en del i några sådana subkulturer och subkristna. Keltiska druider, möjlig start. Det är möjlig liksom, det är en av de äldsta traditionerna som finns. Sokrates, Platon och Pythagoras, vad trodde alla på reinkarnation? Precis. Antika Grekland och Romariket är ju de äldsta källorna på liksom, druidisk reinkarnation. Eller i alla fall så som jag har förstått det. Ja. Och också ett liksom, kännetecken för den moderna andligheten, eller den moderna religiositeten, om man kan kalla det så. Det är just ett lånande över religionsgränser, alltså snarare än en överkraft eller något större än människan som centralt, så är det snarare den egna individen och deras villkor och deras intressen och deras växt eller utveckling, spirituella utveckling som står i centrum. Och det här med att det kanske motsäger sig varandra, alltså sådär, när man, vissa religioner har aktivt tagit avstånd från ett reinkarnationskoncept. Det bryr man sig inte så mycket om, utan vill jag tro på Jesus reinkarnation och helande kristaller, då gör jag det. Det känns som att det är lite framtiden, den här, att man tar och blandar ihop sin egen sorts andlighet. Det känns som att jag såg ett sån här Midsummer Murders avsnitt från 90-talet någon gång. Jag gillar brittiska deckare och deckare, Agatha Christie och sånt där. Och då kommer liksom inspektör Barnaby och så ska han intervjua någon som är, eller förhöra någon. Och så är det en helt vansinnig New Age dam som har på sig så här mjukiskläder och gör yoga. Och Barnaby himlar med ögonen. Just det. Ja, det är ju helt över nu. Nu har nästan alla gjort yoga någon gång, eller alla vet i alla fall vad det är för någonting. Precis, och astrologi är den hetaste trenden på TikTok, har jag hört. Jag är inte på TikTok också. Men... Så bara detta är ju en anledning att titta på det. Vad är det vi pratar om egentligen? Vad är alla så intresserade av? Ja, nu kan vi ställa några frågor om detta då. Så, precis, så de dygderna vi behöver ikväll är ju just den här nyfikenheten att vilja ställa fler frågor och så öppenhet. Och så kan vi väl säga glädje också. Det är ju ganska roligt att vi kan sitta så här tillsammans och prata om detta. Okej. Och så får vi komma ihåg att filosofi ska göra livet bättre. Tom är den filosofi som inte bidrar till att lindra mänskligt lidande. Så är det. Det var fint sagt. Det är väldigt fint. Är det någon särskild som har sagt det? Ja, det är det, men jag kommer inte ihåg vem. Jag tror att Martin Nussbaum har citerat den personen som sa det. Det är en grek, men det är Martin Nussbaum som jag känner ifrån. Okej, så om vi börjar med frågor om reinkarnation. Okej.
Så vad är det som reinkarnerade? Det finns så himla många olika frågor, var ska man ens börja? Men jag har några frågor som vi kan ställa oss om reinkarnation då. Och så jag tänkte att vi skulle göra så här. Vi har en rad frågor. Varför är reinkarnation intressant att prata om? Och sen därifrån så går vi till några specifika exempel. Mm. För reinkarnation visade sig, tycker jag i alla fall, är till mångt och mycket en fråga om etik. Det är en moralfilosofisk teori. Oh, ja. Teori är kanske lite att ta i och för sig, men ett moralfilosofiskt system. Precis, ja. Och det är också där som ganska stor del av forskningen, psykologiskt i alla fall, har ägnat sig åt. Alltså, det är inte så intressant, eller det är väl delvis intressant att undersöka hur många tror och vad består det av och hur uttrycker det sig om någon tror på reinkarnation. Men till exempel har det gjorts forskning om huruvida människor som tror på reinkarnation är mer benägna att ägna sig åt klimatfrågan. Aha, precis. Sådana här saker är ju väldigt... För det här är lite... För reinkarnation, det är transmigration kan man också säga. Om man ser det ordet någonstans betyder det samma sak. Reinkarnation. Reinkarnation är ju att återförköttsligas. Och transmigration, det är ju själen som migrerar. Metempsykosis, så det heter också psykosis, det är lite underligt. Men det betyder helt enkelt meta, det betyder förändra, förändring i att placera in en själ. Så psykosis är att placera in en själ, inte det här lite roligt? Jo. Ja. Precis. Ja, okej. Okay. Och det här, vad är det som gör, alltså själen reinkarnerar på något sätt, har vi tusen frågor i den här då. Vad är en själ till exempel? Ja. Men vad som händer, vad som styr reinkarnationscykeln, det är dina meriter. Det är du som styr dig själv. Och här kommer det här begreppet karma. Och jag kommer ihåg då, när jag hörde det här ordet karma första gången. Mm. Jag tror att jag var kanske 17-18. Just det. För det var och då var det en sån här underligt österländskt begrepp. Nu känns det som att alla använder det hela tiden. Mm. Vi hade också, när jag var ung så... Om någon satt trilla på ett bananskal eller någon satt i halsen eller någonting så kunde man säga haha, somliga straffar Gud genast. Hörde ni, sa ni? Ja. Och första gången du berättade det för mig så tänkte jag, straffas för vad? Ja, precis. Vad har de gjort? Det är också, det kommer också i detta. För det här är, en del av detta med karma-begreppet är ju då att i den här, inom ramen för hur det systemet funkar, det är ju att du skulle ha kunnat gjort någonting i tidigare liv som du inte minns, som du nu får betala för. Men hur ska man då förhålla sig, tänk om man upplever hela sitt liv som en form av straff? Så här, allting. Och det här, det finns en manlig pihål, man kan googla det om man vill. En man som, med en YouTube-klipp, han var i 90-årsåldern, jag tror han dog 1990, så det är ingen jättedålig ljudkvalitet och sånt. Han sitter bara och pratar, mässar så här i en stol och så pratar rakt ut. Säger inte ens utan bara pratar som en helt fritt föreläsning. Och ett citat av honom är "The neurotic is not really someone in very great trouble, merely someone who perceives everything as punishment." Spännande va? Mm. The neurotic is not someone in great trouble, but someone who perceives everything as punishment. Så den här upplevelsen att jag blir ständigt straffad. Och det är ju möjligt att man kan känna så om man har, om man lever inom det här karma-begreppet. Om man liksom lever med den känslan av att saker betalar sig, jag betalar för det, orsak och verkan. Så, ja. Ja, och karma-begreppet är att du ser i ett senare liv eller att dina barn får betala för dina synder. Det finns ju också i liksom bibliska. Precis. Alltså jag ska straffa dina ättlingar i tredje led eller i tre led eller i fyra led. Och att liksom, nej men att själen är evig är ju de flesta religioner överens om. Att själen är evig. Precis. Och att det finns en plats för själen efter döden. Mm. Alltså att det finns liv efter döden, det håller alla med om. Ja. Men just det här med att själen ska plockas från det eviga livet efter döden och sen återfödas i en mänsklig kropp igen. Det är det som är så problematiskt på något sätt för vissa. Ja. Det finns också en i Nya Testamentet när några kommer och frågar Jesus. Här är en man som har varit blind sedan födseln. Är han blind för sina egna synders skull eller sina föräldrars? Vad betyder den här frågan? Det visar ju liksom att i det här samhället för
2000 år sedan, så förekom också den här tanken om att det är någon slags straff, bestraffning och sånt för någon synd som man kanske inte är medveten om. Man måste fråga, vad är det för, det är inte självklart just var det kommer ifrån. Och sen också den här, vilken roll spelar vi i varandras liv? Mm. För då har vi till, om det är, om det är föräldrarna som straffas genom att få ett blint barn. Vad spelar det här barnet för roll i fattar ni? Ja. Det är superspännande. Och det påminner mig om en av de kanske tidigaste mötena jag hade med reinkarnation. Ja. Det finns en man i USA som han drabbades av ganska mycket personlig olycka. Alltså alkoholmissbruk, hans fru skilde sig från honom och ville ha ensamvårdnad av barnen. Han heter Neil Donald Walsh. Och han blev till slut så trött på sitt liv att han skrev ett brev till Gud där han frågade, varför gör du allt det här mot mig? Varför straffar du mig på det här viset? Ja. Och sen att han råkade få svar innan han postade det. Fick honom att liksom fortsätta skriva böcker då om det. Han fortsatte skriva brev där han ifrågasatte allt möjligt. Alltså varför funkar det så här och så här? Varför finns det ondska i världen? Han skrev en massa böcker om detta. Bland annat barnböcker som min pappa fick mig att läsa. När jag var liten för att öva mig på att översätta från engelska då. De hette Lilla själen. Och den första boken handlar om hur lilla själen ska förstå Gud då. Eller Guds avsikt med hans existens. Men den andra boken, det handlar om lilla själen och en annan liten själ. Som då diskuterar det här att nu ska jag födas in i en kropp igen. För att de befinner sig i himlen tillsammans med Gud liksom, under de här veckorna. Men bok två så återföds lilla själen med syftet som han har satt för sitt eget liv. Att han vill lära sig innebörden av förlåtelse. Och den andra lilla själen som är som bär evig kärlek till honom såklart. Därför att det är det man gör i himlen. Säger att nej, men då ska jag ge dig möjlighet till förlåtelse. Jag ska vara barnmorskan som badar dig i för kallt vatten. Och jag ska vara de andra barnen som mobbar dig i skolan. Jag ska ge dig en chans till förlåtelse. Så komma till ditt liv och ge dig den här möjligheten. Och på så sätt förklaras ju då att vi kan inte ha godhet, förståelse, kärlek om vi inte också har någon som kan lära oss innebörden av det. Så där finns ju då också plötsligt en koppling till reinkarnation och så sagt, vem är det, för vem skull är det jag reinkarnerar? Är det för någon synder att jag bara ska betala av en skuld? Eller reinkarnerar jag därför att jag inte har lärt mig tillräckligt mycket om universums godhet? Jättefint, vad roligt. Ja. Kolla vad spännande här. Ja, det är lite, man skulle ju kunna tänka sig också lite cyniskt liksom, att man har bara hittat på den här idén om att om själens återfödelse för att få barn att bete sig väl. Men å andra sidan, det är ju, varför har vi etik överhuvudtaget? Det finns alltid någon sån här slags, vad ska man säga, popcynisk möjlighet. Så här, all godhet är egentligen egoism, det bara du vet, eller någonting. Så man kan alltid, men det går alltid att hävda. Ja. Men det kanske inte är just det är inte det mest intressanta just nu i alla fall. Nej, och det är liksom det knyter ju också an till då att för att någonting som ofta liksom placeras som problematiskt då är ju vart ska en person som är religiös vända sig om de också har psykisk ohälsa? Ska de prata med sin präst eller sin rabbin eller sin imam? Eller ska de gå till någon sorts själavårdare? Eller ska de gå till en psykolog? Och psykologer betraktas på något sätt eller har ursäktat att ha någon sorts rimlig förståelse eller önskan om att bearbeta såna här uppfattningar. Till exempel reinkarnation. Alltså hur ska jag... Jag menar, det är ett fullt rimligt scenario att någon kommer med en oerhörd ångest över någonting de har gjort i det här livet som betraktas som felaktigt, syndigt, dålig karma. Och ha ångest för att deras barn eller de själva ska få betala för det. Ja, precis. Och på tal om då, den intressanta frågan är inte för vem skulle ha vi uppfunnit det här? Utan det är ju, och det här känner alla igen som var på vår föreläsning om konspiratoriskt tänkande. Det är ju att, vad fyller det här för funktion för dig? Saker som inte fyller någon funktion för människor rent evolutionärt, de försvinner ju. Och reinkarnation består. Så uppenbarligen så fyller ju reinkarnationen inte bara för enskilda individer utan för hela samhället, för hela grupper någon sorts funktion. Och den funktionen har länge då varit eller religionspsykologiskt varit att upprätthålla status quo i samhällen. Alltså
Till exempel många afrikanska liksom, tribala samhällen tror fortfarande på tanken att barn reinkarneras, eller att själar från förfäderna reinkarneras i barns kroppar. Ja. Och att det är nyligen avliden förfader som har eller liksom reinkarnerat då i bebisar som föds nu. Mm. Och det överlever och överlever och överlever. Så det är ett sånt socialt fenomen. Medan det kanske den personliga prägen handlar om den här etiken och moralen. För vem skull lever jag mitt liv? Eller gör jag det här? Den här goda gärningen? Eller nu får jag passa mig så att jag inte får dålig karma eller liknande. Precis. Det är ju ett sätt för individen att reglera sig själv i förhållande till någon sorts potentiellt framtida jag. Eller liv. Precis. Vill jag ha med detta i mitt bagage eller någonting? Hur hanterar jag den här situationen? När vi kommer till de här specifika exemplen så har vi flera sådana. Det blir spännande att diskutera detta. Men vet du, precis, så reinkarnation är intimt förknippad, jag bara sammanfattar lite, är intimt förknippad med karma. De här två sakerna tillsammans. Och karma betyder både handling och avsikt. Liksom, vad du menade med det du skulle göra. Så att det är det har en betydelse. Det är något slags med liksom, det är annan karma om du inte menade att döda någon. Just det. Ja. Till exempel. Eller om det råkade bli fel av någon annan omständighet. Okej. Och då kan man tänka att det är också lagen om orsak och verkan. Så varje orsak har en verkan och varje verkan är också orsak till en ny verkan. Så det är liksom en ständig, det är aldrig så att man avslutar en med en verkan. Någonting om en orsak så avslutar man den, då kommer någonting mer. Så det här är ju den här frågan om vad är rätt handling? Vad är rätt handling för att skapa noll karma eller god karma? Liksom? Det är den här väldigt spännande frågan. Okej. Men reinkarnation, så om man börjar tänka lite på reinkarnation så finns det, får man massa små frågor som kommer direkt och massa subfrågor direkt med en gång. Okej, så en är till exempel, varför ökar befolkningsmängden i världen? Följdfråga då, kan man ha liv på andra planeter? Vilka? Har jag levt på en annan planet innan jag kom hit till den här jorden till exempel? Sen också en annan följdfråga, hur många själar finns det? Finns det oändligt antal själar? Eller kan det skapas nya själar? Som aldrig återfötts tidigare då? Ja, precis. Nya själar. Var kommer de ifrån i så fall? Det är väldigt många frågor här, det märker man ju med en gång. Om det bara finns ett visst antal själar, men det finns så många människor, kan det vara så att en själ lever två liv samtidigt? Med liksom att själen har delat upp sig på något sätt? Jag tycker också på kvaliteten på själar. Alltså den här klassiska frågan, kommer min hund till himlen? Alltså det finns ju liksom buddhistiska munkar som sopar vägen framför sig för att inte oavsiktligen skada insekter. Ja. Det vill säga, kan jag ha levt mitt tidigare liv som en myra? Ja, kan jag nu födas som människa? Kan jag ha levt mitt förra liv som en myra? Alltså vilken ordning går det här? Just det. Ja, är jag som högst nu så att säga? Eller går det lite random? Är det lite, har jag lärt mig, är det bara just det här? Lär jag mig vissa läxor här och så lär jag mig några andra lite högtstående? Har jag blivit mindre intelligent i det här livet än har jag varit i andra liv? Liksom, vilken ordning? Just det, kan man glömma några liksom, universumsläxor på vägen där? Man måste fortsätta återfödas. Ja, precis. Precis, kan det skapas fler själar. Okej, så om en själ kan ha två eller flera liv samtidigt, eller om det, vad händer om de möts då? Eller hur skiljer sig ett sånt liv från ett liv där det bara är en själ? Den kroppen. Är själen, alltså direkt en följdfråga då, är själen någonsin fullt ut i kroppen? Vi har ju hört att vi bara använder 10% av vår, 1% av vår hjärna eller någonting. Var är resten? Är en stor del av själen någon annanstans och så är det bara en liten del som man har del av, som är i den här kroppen till exempel. Hur funkar detta? Är alla själar i kroppar på jorden hela tiden? Eller finns det själar som är någon annanstans? Och var är de när de inte är här? Hur länge är själen någon annanstans mellan liv? Eller återföds man direkt? Just det. Och vad är skillnaden? Kan det skilja sig däremellan? Finns det någon orsak? Typ, om man har betett sig illa så ska man vara länge någon annanstans? Eller? Just det. Ja, sån här efterlivs. Good talking to God, by God. Ja, precis. Har alla levt lika många liv?
För det säger vi ibland, man pratar om så här, du måste vara en gammal själ. Jag har fått det sagt till mig. Du måste vara en gammal själ. Betyder det att jag har levt många liv eller att jag har levt få liv? Fast för länge sedan. När slutar återförandet? Eller slutar det aldrig då? Kan man återföras som något annat än en människa? Kan man återföras som någon med lägre IQ än vad man har nu? En liten variation på det jag sa. Är personligheten en del av själen? Det här tycker jag är väldigt spännande. Om jag, precis jag, hade ett annat liv på 1600-talet eller 1800-talet eller 1930-talet eller någonting. Hade jag varit lika pysslig som jag är nu fast med andra olika material? Eller hade jag varit, hade sett ut ungefär likadant när jag vaknade på morgonen? Liksom mina så här preferensrytmer då, min personlighetspreferens. Om en hindu återföds som en sekulär kristen, är det då straff eller belöning? Eller är det bara en upplevelse? Eller är det bara en läxa? För att man ska lära sig någonting. Och i så fall, vad lär jag mig i det här livet? Och så vidare och så vidare. Det är en fråga som man kan ställa. Alla kan ställa sig själva. I universum i så fall, om det handlar om läxor. Är universum liksom en sträng lärare? Så vad är det här för läxor? Läxor om hur livet funkar. Läxor om godhet, som du sa alldeles förut. Läxor om hur man lever väl. Eller hur man hanterar svårigheter. Och sen, varför minns vi inte tidigare liv? Vad är poängen med att inte minnas tidigare liv, om det nu är så? Nu låtsas vi att det är så. Så varför minns vi inte tidigare liv? Ja, vissa händer ju att de gör det. Alltså den kanske svenska profilen som är mest känd för det här heter ju Göran Grip. Och som liksom pratat och skrivit böcker om det här hela tiden. Och han hävdar ju verkligen att han minns sina tidigare liv. Alltså kan alla? Komma, ja. Eller i alla fall det senaste, där han då var, och han var tillsammans med en kvinna då som också kom ihåg sitt senaste tidigare liv väldigt specifikt, därför att det var under andra världskriget. Alltså sådär, nej men det matchade då upp i tid, på tal om, får man vänta en stund innan man återföds. De båda minde sina tidigare liv som judar i koncentrationsläger. Och hade episodiska minnen av detta. Och när de kom till Wien eller till Berlin eller platser där de hade varit, så kom de ihåg mer, eller då kommer nya episodiska minnen. Och det är också det som i forskningen de flesta betraktar som den liksom, det som har störst reliabilitet. Alltså du har verkligen levt ett tidigare liv. Om du har minnen, episodiska minnen, alltså bilder av dig själv när du har utfört en viss händelse, och ofta en händelse då som är väldigt talande för din personlighet, då har du verkligen fötts igen. Det är liksom det bästa evidenset. Sen så kan man använda till exempel personlighetsdrag. Att du är lika pysslig som den här personen. Mm. Eller fysiska kännetecken. Alltså du har ett märke precis där. Men om de, även om de minns det, så var det liksom, de minns, det är två personer som minns några grejer. De minns att de var, så ja, det är det bara så det är då, att alla bara återföds hela tiden? Vad är poängen? Det måste ju finnas någon slags poäng. Ja. Är det någon slags läxa? Vad är det? Och hur bidrar, eftersom jag redan har hävdat att det är en slags moralfilosofiskt system. Mm. Så hur hänger det ihop? Även om liksom, de här minnena, vad leder de till? Vad gör de att man... Liksom... Varför finns de? Vad fyller de för funktion? Ja, vad fyller de för funktion? Hur hjälper de guida det här livet? Mm. Det är ju ändå, för de allra flesta människorna så är det ju bara detta livet som vi minns och vet om. Mm. Och man får ju ägna, och det märks ju på alla Göran Grips berättelser, man får ägna väldigt mycket tid och ansträngning och pengar åt att återupptäcka sitt tidigare liv. Mm. Om man har det syftet att jag ska komma ihåg så mycket som möjligt. Ja, verkligen. Och sen, den sista frågan på den här sidan i alla fall handlar om hur mycket ska man in och pilla i andras liv? För det är den här igen, vilken roll spelar vi i andras liv? Mm. Så hur mycket ska man gå in och styra andras liv? Hur mycket ska, vad är det att, det, poängen kan ju inte vara bara att man ska vara stoisk i alla lägen. Det kan ju inte vara den högsta moralfilosofiska strategin och poängen. Så här, du ska bara inte göra någonting, utan du ska bara finnas. Men om det är så att om jag spelar en roll i min kollegas liv, som det jag ska lära dig något, precis som det här som du berättar också. Mm. Jag ska vara de här barnen som mobbar dig. Mm. Så att du kan få lära dig förlåta. Mm. Ja. Så hur ska man förhålla sig till andra? Det här är ju en sån här jättemoralisk fråga. Då. Så hur ska jag leva mitt liv? Hur ska jag agera när jag hamnar i svårigheter? Hur ska
ska jag bete mig när någon är dum mot mig? Mm. Hur ska jag bete mig när någon är arg eller något sånt där? Och hur mycket ska jag medla med andras liv? Så extremt stora etiska frågor då. Okej. Okay. Ska vi ta de här några exempel? Mm. Ja, jag har inte skrivit någonting än, men det var så många grejer vi hade fått att ladda hela tiden. Okay. Det var frihet också att inte behöva göra det varje gång. Ja. Okej, okay. Första exemplet är då, det är en kompis storebror som hade lite psykiska problem under en tid. Mm. Så bodde han i min kompis lägenhet och grannen ovanför var väldigt... Han höll på och av någon anledning flytta möbler på något sätt. Så att den här storebrorsan blev väldigt, väldigt irriterad på detta. kunde inte tro lite som Chandler i Friends på bankas här på taket. Och sen så efter ett tag så sa han att han har börjat skrika och gapa rakt ut. Med den här grannen flyttar möbler. Då kom det ett brev från hyresvärden till min kompis. Det här, det måste störande beteende, kan inte hålla på så här, börja skrika och sådana grejer. Och då säger den här storebrorsan, det är orsak och verkan. Så att orsaken är då den här grannen som flyttar möbler och verkan är han själv som skriker. Men det här är ju, det ser vi ju, att det här, nu har man missförstått någonting om orsak och verkan. För det är ju inte, det slutar ju inte där. Det är och det är inte det enda orsak. Alternativet heller. Nej, det är inte det enda alternativet, precis. Så hur beter man sig om man vill... fixa en orsak liksom. Mm. Och precis, det är inte det enda alternativet. Så vi har liksom alltid detta. Att om det är någon som är dum mot mig, grannen, och så säger det jag som står här och jag blir helt vansinnig på att det hela tiden händer. Säg då att i den här teorin så är grannen dum mot mig. Jag kan säga att grannen var lite ännu dummare än att bara flytta möbler. Det känns inte så dumt. Och säger också du är dum. Eller städar inte tvättstugan efter sig. Ja, någonting sånt i alla fall. Då kan vi tänka oss inom ramen för det här karma-tänket då. Så någon gång så har den här storebrorsan, han har gjort likadant. Så han förtjänar detta. Och inom ramen för detta här måste man vara jätteförsiktig. Men inom ramen för det här tänket, så när någonting dumt händer mig, så har jag förtjänat det. På något sätt. Det är ju inbyggt här. Mm. Och då har vi bebisar som får cancer. Och goda människor som dör i förtid. Ja. Och andra sådana här ganska otrevliga saker. Och väldigt mycket skam och skuld och ångest av, kan man argumentera, ingen anledning alls. Så det, jag vill ändå fortsätta prata om detta. Det där känns det ju lite som att man bara, nej, skit i den här vidriga teorin. Jag vill inte ha någonting med detta att göra längre. Men det kanske ändå finns någonting om vi tar gör lite mindre exempel. Så vi tar storebrorsan igen då. Någon är dum mot storebror. Person 1 är dum mot storebror. Jo. Och då storebror måste inse så här, jag förtjänar detta på något sätt. Vad ska jag göra nu? Att bara stå och ta det som en stoiker. Ja, det är klart, boxa mig liksom. Ta ut det på mig eller någonting. Är det rätt sätt? Det känns ju inte som att det är rätt sätt. Då tänker vi också, den här personen, Han ger tillbaka någonting som han har fått, så måste det finnas alternativ för honom också. Mm. Han måste ju kunna välja att inte göra så. Det är inte så att det bara är offret som har ett val i hur man hanterar detta. Det måste ju också vara att den här personen kan välja hur han hanterar det. Och den läxan som liksom reinkarnation kanske försöker lösa, det oavsett vilken etikmoralisk fråga man vill inrikta sig på, det här med för att förstå mig själv eller livet eller godhet eller något annat så här stort universellt, extremt filosofiskt koncept, så behövs flera liv. Så precis som du säger, det är både offret och förövaren som har en utmaning här att försöka förhålla sig till det här eller lära sig någon sorts läxa. Ja, precis. I Good Will Hunting så berättar Matt Damon, heter han. Han berättar för Robin Williams någonting om hans pappa slog honom. Och så fick han två val, ett skärp eller någonting, jag kommer inte ihåg, någonting mycket hårdare och vassare. Och då säger Matt Damon, jag tog alltid den här vassare grejen. Bara för att visa honom. Ja, och då säger Robin Williams, why? Because fuck you, that's why. Mm. Och detta är lite, om man tänker man på, vilken stark grej att säga. Men det han försöker säga är ju att han säger, jag vill förövaren ska veta
han liksom speglar förövarens skuld. Så här, detta är vad du gör. Det är detta du gör. Så för det är igen det här med vilken roll vi spelar i andras liv. Det är lite spännande. Mm. Precis, jag tycker det är så, det är något väldigt coolt med det. Ja. Jag tänker att det inte alltid kan vara så himla lätt att veta skillnaden mellan att stå och ta det, alltså vända andra kinden till. Ja. Och att på något sätt då upphäva karma eller förhindra att det här ska ske igen. Precis. Men det här är ju någonting som har jag tänkt på jättemycket. Det sa jag en gång, hade ett samtal på jobbet för 10 år sedan eller någonting. Plötsligt slått mig så här, vilken roll spelar jag i andras liv? Vilken roll spelar jag i andras liv? Plötsligt så visade det sig att det var någon kollega som tyckte att jag var så himla någonting så här, annorlunda eller något sådär. Och så började jag tänka på att vilken roll spelar jag i andras liv? Så försökte jag ta upp detta då på en fikarast. Det går aldrig att prata om sådana här grejer på fikarasten. Folk förstår inte vad man menar för det första. Och sen så blir det att man ska prata, så pratar man lite kvart om att så kommer det ändå inte fram. Okej, okay, just det. Här kommer jag på det. Så en av de grejerna som gjorde att min så här reinkarnationstankehistoria, när jag var i 20-årsåldern någonting, så kom jag ihåg att jag satt precis när jag började läsa filosofi. Så satt jag och tänkte jättelänge, 5 timmar eller något sånt där, fram och tillbaka på reinkarnation, så kom jag fram till att det inte kunde vara sant. Och sen så höll jag det ganska länge. Och sen 2014, för 9 år sedan, så fick jag en bok av en gammal dam som jag känner. Och så tittade jag på den och så blev jag helt förskräckt, för jag var liksom, bokstäverna stod ut så här med liksom, word art-aktiga, så här, stod ut lite med en liten skugga så här bakom, och så stod det någonting, jag kom inte ihåg vad den hette ens. Men den var av Dolores Cannon, det kan man googla också om man känner för det. Och Dolores Cannon var en hypnotisör, hon är död nu. Och hon jobbade som hypnotisör under 45 år eller något sådär. Och det började med att hon hypnotiserade folk som behövde hjälp att sluta röka och vara överviktiga och sådana grejer. Och sen så efter ett tag så upptäckte hon att folk började prata med andra röster. Och att det kom fram någon slags tidigare liv. Och sen så utvecklade hon en hel form av detta då. Så alla hennes böcker är bara dialoger. När man, där det står så här det, och så vad säger hon. Och det är bara transkriberade från inspelningen. Och sen så vad säger de här rösterna som hon intervjuar då från tidigare liv. Det var så otroligt spännande. Så jag skulle vilja säga att nu har jag läst flera böcker av henne. Men den förändrade mitt liv. Den boken. Jag satt och gapade när jag läste den här. Och i den här boken så fanns det ett exempel. och det kan man använda. Det har jag dratt många gånger för mina kunder till exempel när jag pratar med dem. Då brukar jag säga så här. Nu får ni avläsa här. Jag håller på att syssla med. Så då säger jag så här. Föreställ dig att när du dör så får du träffa ett slags råd av vise när ni går igenom ditt liv. Vad har du lärt dig? Vad har du som gick bra? Vad gick inte så himla bra? Och hur skulle du vilja att det blev i nästa liv? Vad skulle du vilja ordna för nästa liv? Och sen så kommer man överens om så här, men då ska man göra så här, att vi tar en sån pappa, en sån mamma, och sen så ser vi till att okej, vi har det så här på ett sånt här land eller någonting då. Och sen så skjutsas man ut vidare då. Så baserat på detta, hur ser du på ditt liv just nu? Som jag tar mig själv då, till exempel. Jag har en förälder från 2 olika länder. Och sen så är jag född och uppvuxen i 3rd land, Sverige. Och så har jag en tvillingsyster. Så vad säger detta? Vad ska jag lära mig om detta då? Ja, men det är någonting om att vara annorlunda. For sure. Liksom. Det är någonting om att hitta tillhörighet på ett annat sätt. För jag har ju inte något land. Vilket land är mitt? Liksom. Och det är någonting om, och så vidare och så vidare. Så här kan man liksom börja tänka på sitt eget liv. Och detta gör också att man kan få en enorm känsla av agens. För då har man redan beslutat sig för att i det här tankeexperimentet så är det jag som har valt allt. Jag har valt allting. Just det. Ja. Ni har kommit överens gemensamt. Ja, precis. Så det här kan man göra som ett tankeexperiment inom, som psykolog. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Det finns aldrig någon som kan säga någonting om det är så på riktigt eller inte. I den här boken som jag läste, Dolores Cannon-boken, så är det ju en röst som säger att det är så. Det är detta händer när du dör.
Och just det är en av hennes patienter som hävdar att jag har varit där och gjort detta. Ja, okay. Det är inte bara en, alltså det är alla säger det. Alla får träffa ett, alla som dör träffar ett råd. Och det finns många, många sådana berättelser i hennes böcker. Så att det här, och det spelar ju absolut ingen som helst roll för om man tror på det eller inte. Målet är ju att få en känsla av agens i ditt liv. Mm. Och att känna så här, jag lär känna mig själv bättre och nu kan jag med mer graciöst ta mig an mitt livsvillkor. Mm. Det är ju detta som händer. Och när vi, det är roligt att du nämner agens, för att där återkommer vi ju till alltså, människor som känner att det är de själva som har fått välja sina omständigheter. Ja. Är generellt lyckligare, ja, generellt precis. Känner sig mer autentiska, eller det är en förutsättning för att känna att det här är verkligen jag, att man känner att man har valt sin situation själv. Det är också någonting som ett finare ord kallas för liksom epistemiska skäl eller epistemisk trygghet. Mm. Nämligen, jag kan förklara, förutse och beskriva orsak och verkan i mitt eget liv. Ja, och det då tillsammans med existentiella skäl, alltså att jag förstår varför mitt liv finns till. Eller så här, varför existerar jag under de här omständigheterna överhuvudtaget? Mm. Inte bara så här, jag undrar varför Oscar, utan varför är jag här för att uppleva det här fenomenet? Precis. Så epistemiska och existentiella tillsammans med sociala skäl. Alltså en känsla av att vi kan prata om det här. Som du och jag sitter och pratar om i din inkarnation nu. Jag har det här gemensamt med alla andra människorna här. Det utgör ju de tre ganska vanliga skälen till tro på någonting överhuvudtaget. Mm. Där agens är en jätteviktig del av de epistemiska skälen. Alltså varför händer saker mig? Hur ser orsak och verkan ut? Och kan jag styra det själv? Ja, och reinkarnation är ju inte, apropå tro på det här begreppet tro på. Reinkarnation är ju inte det är inte så att man är med i en klubb om man tror på reinkarnation. Och det är inte någonting som man kan liksom få någon så här, men du får ett speciellt, du vinner himmelriket om du tror på reinkarnation eller något sånt. Utan det är ju rent bara ett sätt att tänka på ditt liv i det här livet. För de allra flesta ser ju bara detta livet som vi kommer ihåg. Mm. Så man behöver inte ens, det är inte ens en fråga om, precis som nu, vi håller ju inte på och kollar så här. Är reinkarnation sant? Nu har jag redan sagt till det. Jag har redan kommit fram till att det inte kan vara så. Och sen så har jag läst en bok och sen gjorde att jag blev alldeles så här. Liksom. Och så tänkte jag att jag vill alltid läsa böcker av henne för de är så himla spännande. Jag har aldrig varit med om någonting som är så spännande. De här dialogerna. Så coola böcker. Men det betyder ingenting om... Poängen är ju inte... att jag ska gå ut och missionera om att reinkarnationstanken är sann. Poängen är ju, i mitt liv just nu så kan jag bli mer graciös, mer graceful i mitt hanterande av motgångar. Och jag kan tänka så här, nu ska jag, den här vägen vill jag gå. Ja, vad lär jag mig om? Men det kan ju vara ett personlighetsdrag att jag gillar att tänka på att jag lär mig saker. Mm. Det kan ju vara bara någonting som folk kanske verkligen inte känner för att tänka på det sättet, men jag gör det. Jag gillar att ta med mig så här, vad fick jag med mig nu? Vad lär jag mig nu? Aha. Och så går jag liksom med lite rakare rygg, lite mer majestätiskt fram längs vägen. Det finns också en tanke om Sisyfos. Sisyfos. Tanken är då, Sisyfos är fri. Sisyfos som är dömd att putta den här stenen upp. Dömd för en backe och den ska rulla ner varje gång. Och så måste den få upp den en gång till. Sisyfos är fri. Hur kan man säga en sån sak? Och tanken är då att man kan säga Sisyfos är fri för att när han väljer det som är. Och det är detta som är det är också med i detta. Du ska välja det som är. En annan en italiensk film som heter Cinema Paradiso från 80-talet. Och då säger en sån här äldre man som jobbar på en cinema till en liten pojke. Vad du än gör i livet, älska det. Mm. Det är lite samma sak. Det är inte hela tiden samma idé här. Allting har att göra med karma och reinkarnation. Vad du än gör, älska det. Ja, hantera och, din tillvaro. Jag heter det, på tal om andra världskriget. Och Viktor Frankl är en jättekänd existentiell filosof och i psykologiska sammanhang också. Mm. Och han sa ju att även en man som är på väg till sin egen avrättning har alternativet att förhålla sig till sin egen död.
Så att även då en person som är dödsdömd eller dömd att putta en sten upp för ett berg i resten av sitt liv har ett val i hur de ska förhålla sig till den existens de har blivit givna. Det är också ett exemplet med, man tänker sig två barn till alkoholiserade föräldrar. Det ena dricker för mycket. Vi har det i familjen. Den andra dricker aldrig en droppe. Vi har det i familjen. Så vad är det, vad är skillnaden här? Och vad är det som har avgjort? Och vad är läxan för dem båda? För båda har ju ett ofritt, en ofri relation till alkohol. Så båda hänger ju samman med förälderns beteende och säger, det här gör vi ju alla på något sätt. Vi hänger ju samman med våra föräldrar på något sätt. Man väljer att göra motsatt eller spegelvänt eller rättvänt så att säga. Och jag menar, om vi ska vara lite meta så blir ju även tanken på om reinkarnation finns eller inte ett sånt val man kan göra för sitt liv. Ett val som antingen då kan bidra till, enligt psykologisk forskning, att du blir mer miljövänlig. Att du kanske blir en snällare person då som överväger i större utsträckning hur du ska förhålla dig till andra människor. Kanske att du känner någon sorts trygghet. Att nej, men det här är jag och det här är mina omständigheter. Men det kan också, precis som i ditt exempel, leda till depression, determinism. Det är ingen idé att ens försöka. Determinism, exakt. Det här är ju det här. Det som det mest spännande, det här att börja tänka att bli reaktiv. Och det är de allra flesta på sätt och vis, så här, reaktiva på sätt och vis. Nu händer detta igen, hela tiden. Man blir så arg när någonting kommer, någonting händer. Man har känsla av att man inte har någon agens i sitt liv. Det är ju detta som är, och det motsatsen är ju då att uppleva allting som determineras. Eller att uppleva det som straff, hela tiden. Så det är ju den här reinkarnationstanken är som att den vill väcka oss till att inte vara så. Att inte tänka så. Utan tänka att det är inte determinerat. Vi reinkarnerar för att det inte är determinerat. Sen har man också Indien och kastsystemet. Är inte det ett exempel på hur man absolut ser reinkarnationstanken som totalt determinerad? Det går inte, du får inte ens, det är untouchables. Du kan inte ens, du kan inte komma ur ditt kast. Så hur hänger det ihop? Har de en annan slags reinkarnationstanke? Ja. Jag vet inte. Ja. Och frågan där blir ju också vad som blir mer rättvist. Alltså determinism, eller att acceptera. Determinism ger leda till acceptans. Alltså, då blir det ju, om du visste på något sätt att det här är förutbestämt, så kan det ju också vara att ja, okej, då behöver jag inte oroa mig så mycket om framtiden, hur mitt liv ska bli. Jag behöver inte planera mitt liv, utan det finns ett liv serverat här åt mig. Å andra sidan så kan determinism leda till ett fängelse, en känsla av att jag kan ju inte göra någonting. Ja. Alltså, det är lätt att acceptera de sakerna som inte är, jag är fast i mitt kast, så vidare du inte är en av de högre kasten. Ja. Alltså, det är lätt att liksom förkasta determinism om du, som sagt. Och det är ju något som vi har sett i filosofiska system genom tiderna, hela tiden. Alltså de som är nöjda med sina förhållanden, som är nöjda med sin lott, det de har ärvt, det de har fått från tidigare. De är ju de största förespråkarna av determinism och att människan gör sig förtjänt av den rikedom de upplever i sitt nuvarande liv, eller inte. The poor deserve to be poor. Ja, precis. Men det är ju, precis. Tanken där är ju, som vi har sagt också, att det är ju det här, om du kan älska det som är och välja det som är, så vinner du. Det är ju, så är det. Gilla läget, säger vi. Det är lite samma sak. Då vinner du. En annan grej med, ett annat exempel. Jag satt vid Hagakyrkan en sommardag. Så här. Jag skulle cykla dit och hänga lite på någon rast. Jag kom inte ihåg att äta en lunchmacka. Jag kom inte ihåg. Det var massa folk i alla fall. Och sen så var det en skön snubbe som låg på en bänk. Så han tog upp flera platser. Och så började han spela musik från sin mobil som han la så här på. En lite så här smal, udda musiksmak då.
som väldigt många satt liksom tittade på, jag tittade på honom så här slutade prata för det var så himla högt och så. Och sen så efter ett tag så var det någon som blev irriterad, ställde sig upp och gick och fräste åt honom: du kommer få tillbaka det här. Mm. Och då säger han: jag vill få tillbaka det här. Och då tyckte jag, jag sa ingenting då, men jag kom på det efteråt, jag borde ha sagt: det kommer inte bli som du vill. För det är lite, han tänkte ju typ att det vore ju skönt att få, tänk om fler var som jag, sköna snubbar som spelar lite bra musik i parken. Då hade man liksom kunnat hänga där en stund och dela en stund med varandra. Men då så tänker jag på Mae West som sa: people don't remember what you did or said, only how you made them feel. Mm. Precis, och det här är ju, det handlar ju om den här, vad ska jag säga, nu är lite mer så här New Age-snack, men den här energin i transaktionen mellan människor. Hur folk har känt sig när du har gjort någonting. Och det här är ju precis, jag tycker att det här är väldigt, jag upplever detta som väldigt sant. Jag hade problem med min TV häromdagen och var alldeles förfärad, för jag kan verkligen ingenting om detta. Jag visste knappt, jag vet inte ens vad det är för märke. Så jag så här tryckte på alla knappar på fjärrkontrollen och lyckades hitta någon supportknapp. Och sen så hittade jag någon så här, googlade och hittade någon och försökte kolla artiklar, hittade ett nummer och ringde. Och sen så fick jag prata med en jättesnäll tjej som hjälpte mig då. Hon förstod precis hur jag sa till henne. Jag började nästan gråta. Hon bara: jag förstår, inget fara. Så här. Och den, hur hon fick mig att känna där var det enda som jag kom ihåg. Mm. Och det bara det är förknippas med det varumärket nu för mig. Så det är ju ett hett tips, tänker jag. Liksom. Det är bara hur det känns som är det viktiga. Mm. Och för det här exemplet med kille, sköna snubben vid Hagakyrkan. vad ska man säga? Mm. Så som han fick alla andra att känna sig. Det är ju det här, den verkan som han har orsakat, så att säga. Mm. Så när det kommer tillbaka till honom så kommer det ju vara på ett sätt där han känner ungefär likadant. Blir överkörd. Det är någon som tar, precis som tar din space, som stör din sköna stund i solen, första vårsolen. Och så det kan vara en metafor för någonting också. Din första ensamma stund när du nu blir en förälder. Det kan ju vara vad som helst. Liksom. Det är den här energin är ju som en... Det är ett paraplybegrepp som kan yttra sig på tusen olika sätt. Liksom. Just det. Ja. Så det är inte ett one-to-one att säga om ditt barn, om du dödar mitt barn i det här livet så kommer ditt barn bli dödat av någon annan i nästa liv. Utan det är verkligen... it will push your buttons. Ja, liksom. Ja, precis. Det känns ju som det enda rimliga om man ska tänka i de här karma-begreppen. Att det har att göra med någon slags energi och en slags dans. Liksom. Hur ska man, och det är därför jag också tror att vara stoisk, nu använder jag ordet stoisk på lite fel sätt, men jag använder det på ett klischéartat sätt. Då. Nämligen att man knappt reagerar alls. Det stoikerna var inte sådana egentligen, men jag säger det på detta lite moderna. Och det kan inte vara det som är meningen. Det kan inte vara meningen att vi ska bara låta så allting skölja över oss. På något sätt så måste man reagera om någonting är fel. Även om det är liksom, om någon är dum mot dig eller någonting. Om någon är dum mot ditt barn. Om du inte blir arg då så är det nog fel på dig. Du måste bli arg liksom. Men det här igen då, det är därför det här känns som en så här spännande teori som är moralfilosofisk i grunden. Mm. Vad är rätt handling? Också med de här då, två barnen till alkoholistföräldrarna. Mm. Vad är rätt sak att göra? Hur ska man bli fri? Vad är frihet från de här mönstren? Ja. Och jag tänker ofta att det används, alltså reinkarnation används ju ofta som ett sätt att lugna sig själv eller ett sätt att försöka förstå då något oförklarligt eller att inte vara reaktiv. Mm. Alltså att den reflektion man ägnar åt någonting är det här som du själv beskriver i de här exemplen. Vad kan jag lära mig av det här? Eller det finns ett syfte med det här. Det är inte bara ett straff till exempel. Och det är också vanligare än vi tror. Alltså
ingen av mina föräldrar är på något sätt andliga eller religiösa, men båda har hänvisat till sina tidigare liv för att ha större acceptans eller förståelse för sig själva eller beskriva ett personlighetsdrag eller liknande. Och faktum är att liksom 40, ja vad är det? Det gjordes liksom en undersökning på alla folk i Norden, så vad tror ni på? Och 46% tror att vi lever efter vi dör. Alltså på någon sorts himmelrike. Ja. Och sen hälften av dem ungefär, 22%, alltså var femte person du känner, använder det här som en strategi för att de tror på ett tidigare liv. Eller de tror på reinkarnation. Så att liksom, om man vill så kan man ju då betrakta det här som en av flera försvarsmekanismer psykologiskt. Men då får man ju också vara medveten om det som man som psykolog är medveten om, att vi ska inte ta bort försvarsmekanismer. Nej. Alltså försvarsmekanismer är inte hittepå eller så här att förvränga verkligheten alla gånger, det kan vara det. Men vi alla förvränger verkligheten. Ja. Och vi alla behöver försvarsmekanismer. Vi behöver något för att inte liksom hamna i fosterställning på golvet och bara ta det. Utan om reinkarnation till exempel kan tjäna som ett sätt, ett försvar i den bemärkelsen att det gör dig lugnare, eller att det ökar din självacceptans eller gör dig mindre reaktiv. Varför inte? Ja. Vad är det bättre eller sämre än i så fall? Precis. Och precis, vad är det bättre eller sämre än? Och det är ju en sån typisk grej som det verkligen inte går att verifiera ever. Vi kommer aldrig kunna veta om det stämmer eller inte. Så vi behöver inte ens bekymra oss för den saken. Det är liksom strunt samma om det är så eller inte. Det får man undra om reinkarnation, eller tanken på att människor återföddes var mer accepterad förr i tiden när vi inte hade ett informationssamhälle. Därför att om någon då sa, nej men det var en flicka som föddes och som hävdade att hon var Anne Frank, ända sedan hon var liksom jätteliten då. Och vars föräldrar tog henne då till slut till Anne Franks hus, och hon kunde peka på ställande tavlor och hade suttit och sagt, varför inte den där? Varför sitter inte de där? Var är den här saken? Och liksom, nej men de här guiderna sa då att nej men den är på lagret just nu, eller nej men den är stulen, eller den är nu. Så här, det fanns förklaringar för allting. Men numera så skulle man bara kunna säga till den här lilla tjejen, det där har du säkert läst online. Eller det var din mamma och din pappa som började träna upp det här från en tidig ålder, eller hur? Medan förr i tiden då kanske man föddes och dog på samma plätt ute på landsbygden, så kanske inte fanns det här. You already took a virtual tour of Anne Frank House. Ja, eller hur? Men det man kan, här kan man ju tänka sig då, hur ska man säga, det finns alltså en Ockhams rakblad kan man prata om i filosofi, och det är att om du kan förklara någonting på ett enkelt sätt och utan att postulera extra grejer, så ska du välja den enklaste varianten. Så på det sätt så är reinkarnation inte den enklaste varianten, för då har man liksom fått med sig massa följdfrågor som vad är en själ till exempel. Och det där kan man ju hålla på hela livet. Så då skulle man kunna säga, men då är det bättre att tänka sig att reinkarnation inte är, det är liksom mer, det är närmare sanningen. Eller, jag vet inte, kan man inte säga så? Vi skulle kunna skala bort det här extra. Vi får så mycket annat att tjafsa om vi pratar om reinkarnation. Så kan man säga, men det känns också lite så här, igen detta som jag pratade om flera gånger, den gode psykologen när patienten kommer och säger att det kommer ut ormar ur väggarna, säger ju inte lägg av, det gör du inte alls, sluta prata om det. Utan frågar dem vad de säger och vad är det för ormar, hur ser de ut, vad vill de dig och sådär. Så det här är ju de här, vi lever ju i sån här narrativ. Vi berättar våra liv. Och igen, det som du alltid pratar om, den trösterika tanken och tanken som fungerar och sånt där. Varför är inte det det enda som är viktigt i hur vi, i vår etiska kompass i vardagslivet. Vad ska jag göra just nu? Vad ska jag göra just nu? Det känns som att vi alltid sitter här och att det kommer till någon sorts tröstesam tanke eller vad, alltså för att öka acceptansen av precis vilka idéer som helst. Men det är det som är så fint med ett tankeexperiment, att hela poängen eller hela tanken med tankeexperimentet är att skapa större förståelse för, eller se om vi kan hitta en ny tröstesam tanke. Och grejen med tankeexperiment är ju att man kan ju ha samma går igenom samma tankeexperiment en gång om året. Vad står jag i detta just nu? Eller någonting sådär. Precis som man gör med
i synagogen eller i kyrkan. Så en gång om året så frågar man sig, vad är mitt exodus? Var någonstans är jag förslavad i år? Så var ska jag, var ska jag klia över vattnet? För om jag vet att om jag börjar gå så delar sig havet åt mig. Liksom. Mm. Det här är den, med, i, varje år kan man ställa sig den här frågan. Liksom. Mm. Och det här är, det är inte någonting som man gör en gång. Och det är inte någonting som man behöver lära sig. Men det är inte så. Eller, du vet, det är helt löjligt. Och så, någon som tror på Jesus. Och så kommer någon annan och säger, du, vetenskapen har bevisat att Jesus inte fanns. Eller någonting. Skitsamma om han fanns eller inte. Det är ju vad det betyder. Vad det betyder i ditt liv idag. Ja. Och varför du vill, hur det guidar ditt beteende. Och den du vill vara och hur du vill hjälpa andra människor att komma nära andra människor. Det är detta som är etik. Ja, och jag tänker att alltså, sådär reinkarnation eller tanken att vi kan inte lära oss allt om livet bara genom att gå genom vårt liv och ta våra egna beslut och val. Alltså, det är ju det som vissa ger som skäl till att de blir psykologer. Jag vill bara uppleva så många liv som möjligt. Ja. Eller jag vill ta del av så många klokheter och så många besvär som möjligt. Därför att det skulle göra mig klokare. Och det kan man ju säga egoistiskt då. Men ska man säga till dem som läser biografier på fritiden att det är ganska egoistiskt, liksom, egoistiskt av dig. Eller liksom de människorna som samlar på små fina citat från grekiska filosofer. Att, fast hade det inte varit lite mer värt om du hade levt ditt liv tills du själv kunde liksom kläcka ur det där, eller hur? Var är dina citat? Ja. Ja. Jag har en sista grej. Ja. Perfekt, det är 20 minuter kvar. Ja, perfekt. Det här är en jätterolig sak. Jättespännande. Det är någonting som heter Akashic Records, eller Akash-arkivet. Är någon som har talat om det? Det är helt nytt för mig också. Det är ganska nytt i alla fall, några år. Och det var någon på YouTube som jag lyssnade på som... För jag lyssnar ju på såna här klipp som jag får av mina galna vänner. Ja, jag kommer att, om du skickar mig någonting så kommer jag att titta på det, jag lovar. Jag kanske tittar på dubbelhastighet och ett öga, men jag kommer att titta på det. Men då pratar hon så här, säger hon om Akashic Records. Och då säger hon så här, The Akashic Records är liksom ett slags bibliotek i världen någonstans. Där varje liv finns sparat. Där man kan liksom få tillgång till varje liv. Och en av till exempel en anledning att det finns så många som hävdar att de var Jesus i ett tidigare liv. Det känns ju väldigt osannolikt att det kan ju bara ha varit en person. Då. Men det är väldigt många som hävdar detta. Då tänker man så här att i Akashic Records så kan man kan få en imprint, heter det då. Så då kan man ladda ner, lite som Neo i Matrix, som så här, ladda ner, typ nu vill jag lära mig Kung Fu, så kan man det liksom så här. Så från Akashic Records så skulle man kunna göra detta också. Ladda ner kunskaper från andra liv. Och på detta sättet så kan man ladda ner typ Jesus liv, även om det inte var ditt liv. Och sen så upplever du att det var jag som var Jesus, eller någonting så här. Men idén med Akashic Records, jag tycker det är jättelustigt och väldigt spännande att tänka sig, är att alla liv finns sparade. De finns som liksom små trådar så här i en vacker väv. Och sen så finns det någon slags bibliotekarier som tar hand om detta. Och den som har lyssnat på YouTube sa så här, du kan göra detta till en slags meditation när du går och lägger dig. Så då säger du så här, bibliotekarier vid Akashic Records. Låt mig få ta del av information om, och så väljer du det. Och sen så ber du liksom att detta ska hända medan du sover på natten. Ge mig en download. Detta. Är det inte spännande? Tänk om det var så, det vore ju så himla trevligt. Så det allra sista citatet är då Niels Bohr, den danske fysiken. Han hade en hästsko om sin dörr. Och så kom det någon kollega, sägs det då. Så kom det någon kollega och sa, har du en hästsko om din dörr? Men du tror väl inte på sånt? Det är ju tur. På skrock. Ja. Och då svarar Nils Bohr, nej såklart inte. Men jag har hört att det funkar ändå. Mm. Så det är lite samma, så här, men det skadar ju inte. Det skadar nog inte. Just det. Att tänka sig att ladda ner någonting från Akashic Records. Vad är adressen? Nej, den har du liksom i... Alla har tillgång till den. Ja.
Ja. Men du måste se till att du ber rätt då, så att det är rätt personer, så det inte kommer någon lurendrejare som låtsas vara bibliotekarie vid Karsik Records. Åh gud, här öppnar en helt annan kind of worms. Inte det rådet, det onda rådet. Ja, ska vi avrunda där? Ja, du. Tack för idag. Ingen applåd.